Oj! Oj, där kommer en grabb. Oj, oj, oj. Han skrämmer väl livet ur honom. Ja. Det brukar bli resultatet. Hej, hej, hej. Hej, hej. Vad det för det? Det har gått bra. Ja, det har gått bra. Oj, vad det för kört. Ja, hej på dig. Sen strax efter 9. Ja. Vem är det? Ja, det. Vem var det som blev förvånad? Ska vi se om man... Något skeptisk. Kan den då? Och här har vi en till. Jajamän. Det är dubbelupplaga nu. Ja. Oj, oj, oj. Ja. Vi hittar ut kort på Jens. Ja. Jag vill kanske skicka till dig också. Nej, de är så himla lika. Du ska få se mig. Så vi höll upp fotot bredvid, vet du. Ja, ja, ja. Och så tog... Du ska se. Min bror och Viktor är lite smålika, du. Ja, Jens var i den åldern. Ja, det är fantastiskt. Ja, är du förstans, Viktor? Men här har du varit förut. Ja, men inte så begripligt. Nej, det var länge sedan. Hej på dig, va? Hej! Hej! Allt bra? Ja! Ja, jag är liksom... Det tar 3 eller 6 veckor att landa i Sverige när man har varit borta ett halvår. Ja. Ja. Men det märks inte. Ja. Nej, nej. Ja, ja. Oj, oj. Ja. Det är ju så likhet till det, ja. Ja, det var det. Jo, det var man. Oj. Är du med dig? Har du klippt dig så? Ja. Har du klippt dig så? Heldig pojke. Ja. Ja, det var bra. Det var fint. Och så tog sig en liten klipprunda där. Ja. Ja, vem är det? Ja, vad är det? Vad har ni ansiktet? Ja, han har ju hört mig på Skype i alla fall, va? Mm. Fast han har inte sett mig. Nej. Han bara hör, jag sa, det är inga bilder som har gått fram. Nej, jag har så dålig gammal dator så det är ingen kamera fram. Nej. Och sen är det maskiner som dånar jag. Ja. Jaha. Här var ju jättefint. Ja, det är fantastiskt. Du vill sätta ut den på trappen här och dörren. Ja, varför inte? Här, där är friggeboden som vi säger. Ja, precis. Där brukar Mia och Eva bo. Jag ska ta ur det. Ja, ingen kul att sitta fastspänd där, va? Kan du ha den här? Ska pappa ta den? Är ni hungriga nu eller hur är det med den varianten? Ja. Jag kör från Borås nu. Från Borås, ja. Ni stoppar i Borås. Ja, där vi fikar. Åt macka och han åt pannkaka. Så där ska det vara. Nu har jag äntligen fått kameran inställd. Jag håller på att leka lite bara. Har du den påslagen här tiden? Ja, hittills. Nu ska vi se om vi ska få med grabben. Ja, pappa kände man igen i alla fall. Det var väl bra då. Jag har bäddat där. Hallå. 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 Hej på dig grabben, du slutar sova. Fara inte. Hej på dig Viktor. Yeah.
Jag skulle ju sätta på tratt sen kvart i två, tänkte jag, men det har jag inte gjort. Då ska jag sätta på den nu. Hej, hey. Torvald heter jag. Hej, jag är pappa. Evas mamma. Ja, Evas pappa. Hej, hej. Hej på dig, Eva. Hej. Den lilla Tyrud. Ja, här är hon. Men nu är ni ju från fyra generationer. Ja, nu är det så till korttagning. Fyra generationer. Ja, det är det ju. Fyra veckor. Fyra veckor. Ja, som kortlandstads Gunnar kommer du ihåg den? Nej, jag är det äldsta barnbarnet. Ja, det är roligt. Ja, det är det. För barnbarn. Jättekul. Ja. Vi har sex. Sex stycken. Ja, ni är med det. Ja. Världen är orättvis. Ja. Jag har inga. Jag kommer inte få heller, tror jag. Är inte det? Ja, men Eric. Man kan ju hoppas, men då blir jag så gammal så jag inte har korret kvar. Lorraine är så pass mycket yngre, ja. Att hon inte tänker på något sånt alls. Ja väl, nu har jag satt på potatisen så det blir lunch om en halvtimme eller så. Men är det någonting du behöver så varna just nu. Jaha, det är typ det. Ja, gubbarna här ja. Fyra generationer. Fyra, Elias, det är drick. Ja, jag tar ett till lite nät. Då har du golfbäggen i bakgrunden. Kan inte du vara med också, Torvald? De är gubbe i alla fall. Nej. Va? Det är familjen Skolén. Jaha, det är ja. Skolén-gänget här också. Ja, det är det. Du ska bryta den där, du. Ja. Blöjan nu, ja. Ja. Ja, det har vi inte gjort på hela vägen. Den har vi sparat till pappa. Nej, vi har kört så länge det är lugnt. Har du hört vad? Jag vet inte. Vet du vad det är nu? Det måste räcka. Norge har spelat nu. Ja, Norge vann med 3-0 mot Italien. Han kom där. Ja, men att varenda gång man kan inte sätta sig ner. Är det sant? Ja, nej. Då ska de andra äta det första. Nej, det är otroligt. Hörde du det? Ja. Frank, John hör väldigt dåligt. Ja. Jag hör väldigt dåligt. Frankrike, de vann på straffar. Okej. Okay. Frankrike, de borde ju inte kunna spela hockey överhuvudtaget mot Kanada. Det är ishockey på nu på TV. Det är sånt som händer. Det är sånt som händer. Det är fantastiskt. De har ju en svensk mästare från Skellefteå med i Kanada. Jag tyckte att jag skulle äta. Ja, ska jag ta ut, ja. Det är liksom enklaste. Ja, men här är ju säkert en trygg målsträffning också. Ja, men ni tittar på det här koppar. Ja, det måste vi nog se. För det var ju väldigt oväntat, va? Väldigt, ja. Det är ju stora mått. De håller på att renovera en bastu här med dusch och grejer, va? Men på grund av detta så det var något knep med någon koppling, alltså det var gamla, en gammal slang som hade någon annan skruvfattning. Ja, det skulle varit klart igår, men han var runt och letade bland gamla rörmokare efter en sån koppling och hittade inte det tydligt. Så att annars hade vi haft vatten idag, men nu har vi ingen vatten rinnande utan vi får hämta till grannen, men det är bara där då. Det var väl mysigt, det var väl jättefärligt. Ja, det är en fin liksom dal här med bokskog. Ja, till och med det. Ja, visst. Då har du haft tiden då, när det var allt med vatten. Ja, det var skräckligt varmt. Det var ju 90, eller var 39 tror jag. Och det var ju bara, man längtar hem. Och jag tycker det här är härligt. Ingenting som jag direkt fastnade för och sa att jag ville ha. Men
Kan man sitta ute? Ja, det är lite kallt. Jag får ta för det här ute. Uff, du har ju en mamma skåra hela tiden. Jag har hört att det är så bra att det är så bra att det är så bra. Ja, du pluttar. Du pluttar. Ja, du. Det kommer att bli fint. Det finns som sagt dricksvatten här inne i flaskor. Och så finns det... vi har olika kvaliteter på vatten nu. Vi har regnvatten och pumpvatten och disk och dricksvatten. Ja, jag trodde inte man skulle kunna bo här alls utan vatten. Första helgen när pappa absolut skulle hit för att det var så han hade sett på väderleksrapporterna. Då köpte jag allt färdig mat alltså och sa att det ska inte lagas någonting, jag ska inte gå och diska. Men sen kom brorsan då som har varit i Indien och han är betydligt mer tolerant. Jag lever lite spartan. Men grannen här har satt på sitt vatten från brunnen och i princip är det dricksvatten. Ja. Det är de som har dricksvatten därifrån, han har det till att vattna med. Det var kul, va? Men det är lite brunt. Den grannen där, han testar detta vatten varje år för det finns fortfarande hus som bara har det. Och det är godkänt för dricksvatten. Så det duger med att fiska i alla fall. Ja. Men du kan komma in och titta om du lustar. Det är inte vårt fiskare. Nej. Inte jag rädda den här fast jag funderar att tejpa för... Det är väl ben, det är typ gräsmattan och... Verkligen massa... Ja just det, jag tänkte lite. Vad händer här? Är det Viktor som är ute på grönbetet? Han tar sina första steg här. Han har gått länge. Jag menar på tomten. Men vad var han? Han behöver gå vid jultid nästan va? Ja. Han var lite osäker så där när han var hemma på jul. Ja, du och jag har ju spelat mycket.